Om någon i gruppen har ett Gmail-konto kan ni använda Google Presentationer för att bygga en presentation tillsammans. Det är väldigt bra att samarbeta i och ganska enkelt att komma igång med. Jag ska ge en snabb guidning. Börja med att klicka på Nytt och välj Ny presentation. Och jag tar och väljer en tom presentation. Och sen ser det ganska mycket ut som en förenklad version av PowerPoint. Här finns teman, jag bryr mig inte om dem just nu utan jag stänger den. Och här skriver man precis som vanligt. Här går det att lägga till nya bilder med olika typer av layout på. Om man vill lägga till ett foto eller en annan bild så går man upp här och så kan man välja att ladda upp från datorn eller att söka på webben. Här nere finns en trevlig funktion som gör att man får hjälp att göra en design av bilderna. Och det är bara att klicka på en design för att se hur den ser ut. Den här gillar jag. Och när jag tycker att sidopanelen är i vägen är det bara att stänga den med ett klick. För att animera en text eller en bild så markerar jag den och sen går upp till Infoga animation. Och då kan jag välja olika varianter på hur animationen ska ske. För att enklare hitta presentationen kan det vara en bra idé att döpa den. Och det gör man här uppe. Men det som är en riktigt bra grej det är att det går att samarbeta även med personer som inte har ett Gmail-konto. För att komma igång med samarbetet så går jag som har börjat göra presentationen upp och klickar där det står Dela. Och sen väljer jag att jag vill ha en delbar länk. Och i det här fallet vill jag ju att alla som får länken ska få lov att vara med och redigera i presentationen. Så jag ändrar här att alla med länken ska få redigera. Och sen så kopierar jag den här länken och skickar den med ett meddelande eller med ett mail till de som ska vara med och jobba i den här presentationen med mig. Och om de jag delar länken med inte själva har ett Google-konto så kommer de att komma in som anonyma djur. Vilket kan bli riktigt underhållande ibland. Här har jag fått in en anonym kanin. Och om nu denna anonyma kanin börjar redigera i samma sida som jag är i. Så kommer jag också att se exakt vad den här kompisen gör. På samma vis som min kompis kommer att se direkt om jag gör några ändringar i dokumentet. Lycka till med samarbetet!